Bicycle. I want to ride my Nej, nu hoppar han av igen. Jag var lite stressad också.
du kör, Jo. Fan vad du kör. Det är slut. Har du stulit cykeln? Nej. Det sitter bara i huvudet nu sen. Ja. Sätt svamp i alla fall. Tänker inte så. Nej, bra. Eller, jag vet inte. Thank you.
upp för det.
Thank you.
funka. Jävlar. Aj då. Du kan äta svamp nu. Ja. Hej hej. Oj. Det var pulver. Ja, jag ser det. Du är trött? Ja. Var jag också? Jag har inte aldrig fått när jag cyklar på det. Så man har ryckat. Thank you.
det blir slipper det värsta. Thank you.
till. Ja, Fredrik. Thank you.
sista nere. Det är svårt på. Oh, fan. Nej, fast den var jobbig ändå. Ja, det var ett jobbigt terräng här. Ja. Man tappar muster, känner man. Ja, det är klart med att man måste jobba upp. Det är inte värt. Ja. Den här backen längre. Ja, jag tänkte också där.
Thank you.
Thank you.
tror jag.
Kul boll, det är bra. Ja.